Programmet presenteras av Dina Försäkringar. Försäkringar för bil, hem, företag och lantbruk. Detta program sponsras av HelloFresh. Programmet presenteras av Momondo. Flyg, hotell och hyrbilar i en app. Do not be fooled by our politeness. Death is in our air. Nu på Disney Plus. This is not where we die. En helt ny serie. War is coming. Kakumo attack de orimasuru. FX Shogun. Streama nu. Exklusivt på Disney Plus. Trocadero presenterar stolt Matkoma. Framtidens pengar är att ha full koll på dina prenumerationer, till och med de som du har glömt att avsluta. Andra banker kan ju försöka hänga med i vårt tempo. Ladda ner Revolut nu. Få inspiration och fantastiska erbjudanden hos Jysk. Spara 20-50% på utvalda inomhusmöbler. Spara 30-60% på ett stort urval färdigsydda gardiner. Jysk. Scandinavian Sleeping and Living. Philips Airfryer Combi förenklar din vardag. Snabbare, hälsosammare, godare. Upptäck Rapid Combi Air-tekniken med Philips Airfryer Combi. Hej, Camilla på Carglass. Har du en trasig vindruta? Oroa dig inte. Vi lagar eller byter din vindruta snabbt. Med över 100 verkstäder runt om i landet har du nära till oss på Carglass. Är din bil hel- eller halvförsäkrad? Vi löser allt med ditt försäkringsbolag. Självrisken är allt du behöver betala. Gå in på carglass.se nu. Där ser du enkelt din självrisk och bokar din tid. Carglass repair, Carglass replace. Jag trodde aldrig att en kryssning var något för oss. Välkommen ombord på nya Viking Glory. Varje morgon kan bli godare med juice från Godmorgon. Redo för sportlovets bästa deal? Ta med familjen och njut av en Big Mac, McFeast eller Cooper Cheese och Company plus en valfri Happy Meal för bara 100 kronor. Happy Sportlovs deal. Bara på McDonald's. Vi har fastnat. Fastnat i ett system. Ett system som är beroende av fossila bränslen. Vi på Vattenfall hjälper samhället att bryta sig loss från beroendet. Så att vi alla kan leva fossilfritt. Vi arbetar för fossilfrihet. Det som orsakar känslighet och ilning i tänderna är ofta kalldryck. Det kan ila i hela käken, hela tänderna runt om. Känslighet i tänder försvinner inte om inte man behandlar det. Jag rekommenderar Sensodyntandkräm för att det funkar. Så enkelt är det. Samla festivalfamiljen. Billigare abonnemang ju fler ni är som delar. Fråga oss om Telenor familj. En helt naturlig sockerfri pastill. Full av smak. Som hjälper dig att hitta din röst. Läkerol. Makes people talk. Nya Läkerol Strawberry. Med en smak av sommar. Amazon erbjuder riktigt rolig underhållning. Som LOL, skratta bäst som skrattar sist. Som ingår i Prime. Skäm bort din familj och köp eller hyr den globala storsäljaren Wonka. Once we've started, we can't stop. Och gå med i Prime för att få en spännande säsong av Below Deck. Med en kostnadsfri provperiod på Heyo. Allt finns här. Prime Video.
Vrid för en wow-look. Max Factors nya Masterpiece 2-in-1 Lash Wow Mascara. Med vår första vridbara borste. Vrid för att välja look. Reveal your extraordinary. Nya 2-in-1 Lash Wow. Vi introducerar även nya 2-in-1 Lash Wow i Midnight Black. Från Max Factor. Movement that inspires. På Rusta hittar du allt du behöver till hemmet. Nu pressar vi priserna och gör det enkelt för dig att förnya och fylla på. Mycket för pengarna. Det är Rusta det. La lune est libre, je crois, qui rayonne au-dessus, rayonne au-dessus des toits. La lune est libre, y a plus rien qu'on ne le croit. Elle fluctue de ça et là. Boka i hotels.coms app för att hitta ditt perfekta ställe. Det var ett fantastiskt tal. Eller hur? Nu kommer flocken följa oss blind. De dumma som får ju. Han tar sig för ett gäng yra höns. Visst kompisar! Red Bull ger dig ringar. To me, it's more than just coffee. It's a beautiful dance between the beans, the water, and my commitment to perfection. People say the bigger the better, but it's the small. Jag kan ta en makaron också. Ja, självklart. Nu rullar vi ut Maccafé med baristakaffe till rimligt pris. Välkommen till programmet Sköna ljud. Grillfest. Skönt ljud. Vilken är den sista upphörda uttalen? Sofia Ståhl och Tarik Taylor tar plats i skolbänken. Var sitter gallblåsan? Det är den sjukaste frågan. Men hur står det egentligen till med skolkunskaperna? Och där kom det ett wildcard. Det är ju helt rätt. Snyggt, Tarik! Smartare än en femteklassare. Torsdag klockan 8 på Kanal 5. Programmet presenteras av Philips OneBlade. Programmet presenteras av biofilmen Godzilla Kong, The New Empire. Programmet presenteras av Spring Village. Viner i smartare förpackningar. Hey, do me a favor and take table 7.